Christian, 4-4 mot HIF i helgen. Dina tankar efter matchen? Ja, de är blandade såklart. Vi gör en tycker jag, väldigt bra första halvlek. Det är kanske inte riktigt så bra som vi var de första 5-6 minuterna, men därefter så för vi den matchen på ett jättebra sätt. Bra variation i passningsspelet, ett välstrukturerat anfallsspel som innehåller djupledsspel, som innehåller bredd, som innehåller spel emellan deras lagdelar utanför. Jag är väldigt nöjd med den första halvleken och känns väldigt skönt och rättvist att vi får den här straffen som ger oss 1-1. Och där i paus så är det alltid en viss svårighet när man tycker att man är bra att förstå vilket jobb det krävs att bibehålla den och att det sitter ett lag på andra sidan som inte är nöjda med första halvlek ut och kommer vilja ändra på det. Och där lyckas vi inte. Vi kommer ut och blir för passiva, vi kommer ut och blir lite för stillastående och vi ger bort initiativet Helsingborg. Och då är de alldeles för bra för att vi ska få en matchbild som vi vill ha. Utan den här centrala linjen de har med Granqvist, Abubakari, Bojanic och Rasmus Jönsson får alldeles mycket tid med bollen. Då får vi problem. Och de är ju klart överlägsna oss i en 20-minutersperiod och gör ju 3 mål på den. Och där och då så känns det tufft. Men vi diskuterar vad vi faktiskt kan göra för att få det till svänga till vår favör igen. Och killarna gör ett jättejobb. Vi gör två byte då för att få in energi och frisk blod i laget på offensiva positioner, vilket vi lyckas med. Och sen kan vi vända på det och säga att så svaga som vi var i den perioden, så bra är vi i slutet. Det är otroligt starkt att göra 3 mål på 10 minuter på Helsingborgs IF. Otroligt starkt att inte ge upp vid ett 4 underläge och klockan tickar över 80, utan fortsätta jobba, fortsätta försöka. Och där är jag imponerad och stolt över killarna. Och jätteroligt att vi kan få det hela vägen in och faktiskt få en poäng också. PG inhopp från bänken var du inne på. Är du nöjd med bredden i truppen i dagsläget? Vi har alla spelare utom Sjö friska. Tyvärr har ju Sjö fått ont i låret igen efter sina två 90 minuter som gjorde bra. Så att, vi har en bra träningsmiljö. Vi har full fart i veckorna med fulla lag när vi spelar och så. Så att vi, så länge vi kan hålla det, så har vi också möjlighet att göra de här bytena som kan förändra matchbilden, som kan ge oss energi. Och det ser inte så tydligt i den här matchen, och vi kommer ihåg Frej hemma som står och väger efter 75 och vi har 2 byter och vinner den med 2-0. Så att det är viktigt att ha det, och det är viktigt att kunna sätta in kvalitet på slutet. Robin Malmqvist förlängde sitt avtal i veckan. Lagbygget inför 2019, kommande säsong, är igång. Det är igång, allra högsta grad. Robin var en pusselbit vi ville få färdigt för att få en kontinuitet och en stabilitet på målvaktssidan. Så vi är glada att vi lyckas komma överens med Robin. Vi är glada att han vill vara här. Och det är ju, som jag sa i det uttalandet på hemsidan, att det är en österkille som vill vara här och som är professionell och jobbar med. Så det är roligt, men vi är i full gång och tittar framåt samtidigt som vi vill slutföra detta på allra bästa sätt. Så ligger mycket tankar såklart och mycket arbete här mot nästa säsong. Nästa match, guys, väntar härnäst måndag nästa vecka. Hur går planerna för den drabbningen? Ja, men ännu en rolig match. Jag tycker vi har en rolig avslutning, och det är bra att man har det i det läget där vi är nu. Nu strävar vi efter den här femteplatsen som vi pratar om, och vi vet ju nu att vi som sämst kan bli 8 och som bäst i stort kan bli 5. Så att den ska vi jaga. Då är det lättare att ha lite, ja, man kan kalla publikmatcher eller roligare matcher. Helsingborg hemma var ju en sådan, Gais borta i det läget där Gais är. Vi ser vad som händer för dem ikväll, men oavsett det så behöver de vinna den matchen. Så att där kan vi gå ut och ställa till det för dem, vilket alltid är roligt att ha dem i årtorna. Och sen kommer Halmstad hemma, som också är en trevlig match mot en klubb i vår storlek och med vår ambition, och vi får mätas mot varandra sista omgången. Så att det är två roliga matcher kvar, och det är fullt fokus på dem, och vi ska göra allt vi kan för att vinna båda de två.